Ja, Bengt. Ja. Nu är det ju sånt oväder ute så att jag åkte hit på chans bara. Jag tänkte du är inte här. Men nog sjutton är du här. Ja, jag är här nu. Och har lite inomhustjänst. Nu får Ja. du berätta vad du håller på med. Jag håller på att göra ren mina tippkolvar här. Så du, jag tänkte jag får måla upp dem lite och så ska jag byta lite slangar som går i och så några nya rör. Det jag har tagit hem här nu. Det, vad la jag det här? Det här är nya slangar nu till rören och så vet du. Det här är jag bytt förut så det får duga men nu kommer det ifrån kalvarna. Jag tänkte nu byter jag till båda två så den enda har isär det då vet du så kommer det. Nej, så det är det som sagt två så ska jag måla dem lite och Blästra också va? jag har blästrat ur dem ja. Och så blir ju de här fästena, de är färdiga redan. Som sätter det på sidorna här till kalvarna. Så att, ja, så det är lite glappigt men det rör sig så lite så det har ingen betydelse. Men det är en kort till sen va? Ja. Eller är det bara den? Nej, det är den och så har jag den lilla här, det är den bak. Ja, just det ja. Ja, nej, nu ska de få lite grundfärg och lite röd färg på sig så. Så det ser, nej det var inte roligt att sätta dit dem, det var ända rostigt här vet du, så att det ska bli lite ordning på det, antar jag. Va? Ja, det är jättebra. Ja. Och det går att få tag i sådana här grejer Ja. fortfarande. Jag var nere igår där på Hydroskander och köpte två sådana. Och så, tre kvartum. Jag lägger tätbräcka i då, men då, nej. Så Sen såg jag att du hade något rör här borta som du har köpt. Ska du kröka det själv då? ja, eller om jag åker upp till Vällers eller något och kröker eller Patrik kommer hit. Det är bara ett rör faktiskt som ska knäckas nu. Det är rakt det här, ersätter jag. Det kan jag göra själv. Men böja sig det får de ha en sån där knäck till. Det är det där. Men de är tunna. Jag säger, när jag körde förr, jag visste inte hur dåligt det var ibland va? Nej. Nej, men nu ska det, som sagt var, nu ska det bli ordning på det, tror vi. Så att, nej, det talar på det, men det är segt vad du tror. Ja, det är sista där. Ja. Ska du öppna så vi får se dyrgripen också? Den står där ute i regnet, den lilla ja, stackaren. Det är förfärligt vad det regnar nu. Ja. Nej, nu har jag satt dit ventilpaketet här. Så gick det rör till släp förut, men det har jag tappat bort nu. Så nu kommer det bara ett i för tanken där och så upp till paketet. Så det blir lite enklare nu. Så att, nej, det är inte mycket kvar så egentligen. Nej, och du har fått tag i den där tippramen, eller den ligger på plats. Och det är alltihop, det är bultat och klart allt. Så att, nej, nu ska rullarna dit, men de bara hänger upp och så är det fyra pinnar i det. Men det är, sen får den backa under flaket och hänga på åt. Det ligger i närtid då va? Jag tror det, jag tror det, jag vågar inte säga hur lång tid, men nej, det, allting tar tid, men det är inte mycket kvar i alla fall. Nej. Så att då får vi se på det. Då får jag åka med dig när du ska besiktiga va? Ja, det får du. Det får du. Ja. Så delar vi på taxi hem om den inte går igenom. Om det inte fungerar ja. Så ja. Vi skyttar det i busväder du. Ja, just det. Det är översvämningar överallt i Sverige. För att inte tala om Åre och järnvägsbankarna rasar i Hälsingland. Jag såg det igår. Ja, tågen hade bara 40. Där annars hade det kommit till full fart där så hade det hamnat upp och ner på alltihop. Nej, nej, nu är det gött att gå här inne. Det är lite lättare nu än när det är 30 grader varmt. Ja. Så att vi och framförallt var det väl hemskt när du höll till här i vintras så det var minus 10 ute. Ja. Du låg på golvet. Ja, du. Jag glömmer fort i alla fall du. Ja, det är tur. Ja, vi tackar för denna gången. Ja, det får vi göra. Så får vi ta lite reportage sen när vi får på flaket och detta va.